Oliver Hofbauer, vinst med 2-0 mot Väsby, men det var inte så där jättebra spel idag, va? Det var väl helt okej ändå. Vi släpper ju inte in något bakåt, så det får man ju ändå, det måste vi ändå vara nöjda med. Alltså håller man nollan i en match så är det ju, då är det ju godkänt i alla fall. Så, men det är klart, vi kan komma upp ett par snap till i alla fall, men det är ändå stabilt känner jag. Eller tycker jag i alla fall. Hur känns det för egen del då? Jo, men det, det rullar på. Kändes väl så där idag. Kanske man var lite trött, men vi var ju på Visby. Och, så man nu känner ju av det fortfarande lite, resan och alltihopa. Men ja, det känns helt okej i alla fall. Nu är det Åkers i nästa match. Vad tror du om det? Ja, de ligger ju, eller vi ligger ju 2 poäng före dem nu, så det blir en, hur ska jag säga, 5-poängsmatch. Eller om vi vinner så går vi, leder vi, eller ligger vi 5 poäng före oss. Så det vore ju helt klart väldigt bra för oss. Så det blir tufft tror jag. De är ju jävligt skickliga när de vill. Så vi får hoppas att de inte är så spelsugna. De gjorde 9 mål idag. Å andra sidan har vi bara släppt in 1 mål på 2 matcher. Så att det blir en bra defensiv från Bayern och en bra offensiv från Åkers kanske. Mm. Jo, men precis. Alltså, de är ju bra offensivt. Sen är de väl inte jättesugna på att göra det defensiva jobbet jämt. De släppte ju 6 mål också, så det är inte... Även om de gör 9 mål framåt eller, ja, så är det inte kanske jättebra att släppa 6 mål bakåt heller. Inte med 10 i alla fall. Det låter som att du kollar ganska mycket på tabellen. Ja, alltså man håller ju koll i alla fall. Det vore ju skönt att få med oss, eller om vi nu får med oss så mycket som möjligt in i fortsättningsserien, eller vad nu blir allettan, men det lutar att det blir fortsättningsserien, så får med oss så många poäng som möjligt in där. Så det är ju ganska viktiga placeringar ändå. Ja, Axel, 3 poäng. Tycker du om matchen? Jo, jag tyckte det var en väldigt stark defensiv insats av oss idag. Ja, vi är smarta. Vi gör inga misstag liksom, och forward stiger ofta skott in i de väl skjuter, och så har vi målvakt där bak som tar allt. Och du var iväg på ganska mycket offensiva utflykter. Ja, så jag brukar ofta sticka offensivt när det väl blir ett litet misstag från deras sida, en lös puck eller någonting, och vända fort innan deras, ja, innan de hinner ställa om. Formen är fantastisk just nu. Är det 4-5 raka matcher där vi har tagit poäng nu mot bra motstånd dessutom? Håller det i sig? Ja, det tror jag. Vi har bra nu på träningarna och ja, det är fruktansvärt roligt för tillfället, så det tror jag. Åker Strängnäs i nästa match. Vad tror du om den? Jag tror det blir en bra match. Vi vet att de är starka offensivt, så det gäller att vi utnyttjar kontringar och sätter dit våra chanser. Och Kostas, vinst med 2-0 mot Väsby. Vad tycker du om er insats? Jag tycker det var jävligt bra krig från hela laget hela matchen ut. Men i början var det lite segt med tanke på 2 matcher i rad nu. Ganska tätt in på träning igår. Men stundtals var det jävligt bra. Bra krig hela vägen som sagt. Du har inte spelat på ett par matcher här nu. Nu var du med. Fick ganska mycket istid idag. Hur tycker du att det känns? Det kändes bra. Men lite tufft i början då. Men med tiden så kom man in i spelet. Och så. Ja. Så. Du spelar ju också i J18, startar fortsättningsserien imorgon, hemmamatch. Ni har väl gått lite trött där i början, för juniorerna just, hur ser ni på framtiden? Målet är självklart att ta oss hela vägen upp till elit, men det har varit ganska svajigt i början. Och så. Men på slutet så har det blivit bättre och bättre med träningar. Så. I början var det ganska få träningar och jag tror att det är allt ligger bakom träningarna. Det har gått så dåligt och så. Men som sagt, nu när vi har fått mer träning så ser det bara bättre och bättre ut. Så det är ganska ljust.